Malin, jag kommer från Lysenholm. Så vad är ni för något? Vi rekryterar blodgivare. Ja. Vill att folk ska komma och lämna ut? Ja, vi kommer ju från blodcentralen på sjukhuset. Och då vill man att folk ska komma till oss i blodgivare. Så alla som har fyllt 18 år kan anmäla sig. Sen så ger man blod. Det går upp till patienter som behöver olyckor, förlossningen till exempel. Olika sjukdomar som man kan ha. Tack så mycket!